Birgitta Andersson föll Hedda Stiernstedt om nya rollen. Jag är nästan lite rädd. Annons efter reklamen visas. Birgitta Andersson vann hederspriset på Barncancergalan. Birgitta Andersson vann hederspriset på Barncancergalan. Spola tillbaka 10 sekunder nästa laddar. Annons live 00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 0
Stockholm-ligan. Nu tar stjärnskottet Hedda Stiernstedt över rollen i nya filmen. Nöjesbladet har träffat de båda skådespelarna. Jag har sådan vördnad och jag är nästan lite rädd att ta över en roll som Birgitta har gjort, säger Hedda Stiernstedt. De fumliga förbrytarna Klar Singvar, Sickan Jönsson, Ragnar Vanheden och Dynamit Harry i Jönssonligan är tillbaka för att begå nya brott. I den nya filmen som har premiär under nästa år har Dynamit Harrys fru Doris fått mer utrymme. Stjärnskottet Hedda Stiernstedt 30, från SVT:s tittarsuccé Vår tid är nu, spelar Doris, en roll som skådespelaren Birgitta Andersson, 85, spelade i 6 filmer mellan 1984 och 2000. Nöjesbladet ordnade ett snabbt möte mellan de båda skådespelarna backstage på Barncancergalan, det svenska humorpriset. För Hedda Stiernstedts del ligger det mycket känslor i att nu axla rollen eftersom Birgitta Andersson är en stor förebild och idol för henne. Jag har sådan vördnad och jag är nästan lite rädd att ta över en roll som Birgitta har gjort. Det är ju en ny Doris och jag försöker inte att efterappa dig, utan det jag gör är att jag försöker behålla värmen och kärleken som du gav rollen, säger Hedda lite blygt till Birgitta. I nya filmen spelar Stiernstedt mot Henrik Dorsin som är hjärnan bakom gänget, mästertjuven Charles Ingvar, Sickan Jönsson. De båda får sällskap av Anders Ankan Johansson som spelar Ragnar Vanheden och David Sundin som syns i rollen som Dynamit Harry. På Birgitta Anderssons tid spelades rollen av Gösta Ekman, Sickan, Ulf Brunberg, Vanheden och Björn Gustafsson, Dynamit Harry, och hon minns inspelningarna med värme och kärlek. Jag har bara roliga minnen från den tiden. Doris är ju inte med så mycket egentligen, men tänk vilka vänner jag fick jobba med, och fina, fina Gösta, jag saknar honom, säger hon. Stjärnan gläds dock åt att det just är Hedda Stiernstedt som nu tar över hennes roll som Doris i nyinspelningen. Hon blir perfekt, Hedda är så bra skådis så det fixar hon, jag tittar alltid på Vår tid är nu, hon är så fin. Det ska bli spännande att se hur hon kommer se ut som Doris, säger hon. En av de stora förändringarna i nyinspelningen är att Doris nu får mer utrymme i filmen och ger sig in på den kriminella banan som en del av själva ligan. Doris är med i kuppärna nu, säger Hedda till Birgitta som har tankarna och fokus på något helt annat än brott. Och du är kär i Harry, det tycker jag är viktigt. Att de håller ihop och inte grälar, säger Birgitta. Fakta Jönssonligan. Jönssonligan är en fiktiv grupp brottslingar som leds av Charles Ingvar, Sickan Jönsson. Till sin hjälp har han Ragnar Vanheden och Dynamit Harry. Även Dynamit Harrys fru Doris är med i filmerna. Den första filmen, Varning för Jönssonligan, hade premiär 1981 och den senaste, Jönssonligan, Den perfekta stöten, kom 2015. Den nya filmen om Jönssonligan har premiär vintern 2019 och regisseras av Thomas Alfredsson. Läs MERBENJAMEN. André artikeln handlar om Birgitta Andersson, följ Hedda Stiernstedt, följ Barncancergalan, det svenska humorpriset FÖLJLRS också 1 oktober. Nöje Birgitta Andersson fick hederspriset till Gösta Ekmans minne 30 september. Nöje, Vår tid är nu, så ska. De åldras 27 år 9 oktober. Nöje, Vår tid är nu, stjärnan fick spök på hälsning 1 oktober. Aftonbladet Twandersson, ska ta en riktig portion glass och ett glas vin 29 september. Nöje Viggo 10, kämpar mot skelettcancer.